under förmiddagen här samtalat med Moderaterna, med Centerpartiet och med Folkpartiet. Jag kommer under eftermiddagen också att träffa Kristdemokraterna. Det har varit bra samtal. Vi är överens om att Sverige är i ett besvärligt parlamentariskt läge. Sverige behöver regeras. Däremot så klargör de självfallet att de går i opposition. Men vill också samarbeta i ett antal frågor som är viktiga för Sverige. Och det finns bra möjligheter till samarbete där. Därutöver så är vi också överens om att vi inte ska ge Sverigedemokraterna den här potentiella vågmästarrollen. De ska inte få utnyttja den. Och nu ser jag fram emot att också få träffa då. Vilket parti har du haft bäst samtal med? Nej, jag har haft tre bra samtal och det uppskattar jag verkligen. Och jag respekterar att de som sagt var, de väljer att gå i opposition. De lägger fram sin gemensamma budget. Det är inget konstigt med det. Är det en gemensam allians som pratar eller kan det se skillnad mellan partierna? Nej, men de ger uttryck för att de vill ha sin allians kvar. Och däremot så finns det ju också en samsyn där att vi har sakpolitiska frågor som vi mycket väl kan ta fram. Du frågar på en direkt fråga, så är det ju så att energifrågan är en sån där man ger uttryck för att det vore bra om de samtalen kom igång. Vi är ju självfallet då som regering skyldiga att ta upp de samtalen med, det är en regeringsingång då, det kommer vi att ge uttryck för senare, men det är många som ger uttryck för att vi ska ha. Är det energifrågan både Annie Lööf och Jan Björklund och Anna Kinberg Batra har pratat om att de förväntar sig att du ska hedra de överenskommelser som ingåtts. Och det har varit då friskolekommittén och uppgörelsen, och men även migrationsuppgörelsen. Och där har ju inte ni ingått. Hur ser du på det? Att det lät nästan på Jan Björklund som att han villkorar det här för fortsatt samarbete. Jag har ingen annan ambition självfallet att vi ska fullfölja dem så gott det går helt enkelt. Så att de ska, det är min ambition. Så du kan tänka dig att ingå i den här migrationsöverenskommelsen? Det är min ambition. Nu får vi titta på alla politikområden, inklusive dem. Men det är ambitionen, ja. Och en spontan kommentar då efter att de här tre har varit inne. Hur var det? Nej, det känns bra. Det var ungefär som förväntat. Jag är ingen förvånad av att man ger uttryck för att de kommer att vara kvar i sin allians. De lägger sin budget. Det är inte förvånande. Men det är bra samtal, det är bra ton. Det finns förutsättningar för samarbete i olika frågor, och det är det jag har sagt hela tiden, det är det vi ska ha. Tror du på en energiuppgörelse, får jag fråga Stefan Löfven, tror du på en energiuppgörelse med Miljöpartiet och Allianspartiet? Vi ska igång med det, som jag säger, det att vi ska ha igång samtal om energin i hela svenska samhället, näringslivet. Hushållen förväntas att vi politiker börjar samtalet i syfte att nå en bred överenskommelse. Så det är det som vi... Men tror du att Miljöpartiet kan, och de allianspartierna... Samtalet om jag inte trodde det, nej. Tack ska ni ha.